Ja, häftigt med alla dessa människor ur ensemblen här i Bingolotto. Och nu en till, kanske ur en ensemble någonstans i Sverige. Vad heter du och var ringer du ifrån? Jag heter Jan och ringer från Stockholm. Tjena Jan, och från Stockholm också, där Noice då utspelade sin karriär. Känner du till Noice? Ja, absolut. Ja, lyssnar du mycket? Det är trevligt att se dem igen. Eller hur? Det här blir en häftig musikal. Men du, vad sa du att du hette en gång till? Jan. Jan var det, ja. Vad har du gjort idag? Ja, vad har jag gjort idag? Jag har haft barnbarn på besök. Ja. Och det är så mycket mer. Slappat lite. Ja, du, jag pratade innan med de som tar emot samtal i växeln och sådär. De sa att man får höra så mycket glädje av er som ringer in och kommer fram. Vad kände du när du kom fram? Att det var otroligt kul. Därför att jag har prenumererat på lotter i många år. Ja, du har det. Ja. Stödjer du någon förening också? Nej, det gör jag inte. Utan det får bli indirekt genom att jag stödjer genom att köpa bingolotter. Ja, men såklart. Då stödjer du ju alla föreningar kan man säga då. Ja. Underbart, Jan. Du ska få välja en hemlig låda också. 1-6. Vilken tar du? Det känns som att jag tar nummer 4. Då gör vi det. Vi tittar på den. Och så ser vi här att du får färgfemma med dig hem. Färgfemman! Du, Jan, det här blir häftigt. Ja, det blir kul. Färgfemman kommer André in med här. Laddad och klar. Jan, ett nummer 1-25. Vi ska hitta så många olika färger som möjligt. Blir det samma färg, då tar det stopp. Ja, men då tror jag vi börjar med nummer 16. Vi börjar där och så tittar vi. Och då ser vi... Hur kommer det sig att du tog nummer 16 förresten? Ja, jag tyckte den så bra ut. Den låg nära din hand där. Att det ska vara enkelt för dig. Ja, vet du, det blir väldigt enkelt för dig i framtiden också, tror jag. Här har du 1 000 000 kronor. Nej! Fantastiskt! Alltså, fantastiskt! Ja, det är ju helt fantastiskt! Ja. Det är ju jättehäftigt! Vad enkelt det kan bli, eller hur? Ja. Prenumerant, man får hem 2 lotter i lådan, man ringer in och så tar man 1 000 000. Ja, exakt så. Vad enkelt det var, jag håller med dig. Du, Jan, vi fortsätter. Nej, vänta, det kan vi inte göra. Du har ju fått högsta vinsten. Ja. Ja, men vad häftigt. Ja, men du, Jan, är det okej eller? Ja, för det får vara tillräckligt tycker jag. Ja, det får vara det. Vi ses en annan gång då. Ja, det gör vi. Hej då, Jan. Tack så mycket. Hej då. Tack, hej.